Jonas Eriksson, en av världens bästa domare. Men du har också en relation till Sirius, kan du berätta? Ja, min första match i Division 1 Norra var den 13 augusti 1998. Sirius mot Umeå. Bortaseger blev det, jag kommer inte ihåg exakta siffror. Men det var min debut, två varningar hade jag. En match jag aldrig kommer att glömma. Oj, tack så här. Okej, och det var länge sedan och du var ju tagit ut på den stora scenen. Sirius jagar på i toppen av Superettan. Vad tror du? Ja, det är otroligt imponerande. Det börjar med två segrar mot två ex-allsvenska lag, Halmstad och Tyraberg. Det är ju en jättebra start och de har ett kanonläge den här säsongen när Superettan kanske är lite mer öppen än vad det varit tidigare. Ja, som upplänning så hoppas jag naturligtvis att det går bra för dem, att de lyckas i Superettan. Det är bra för fotbollen lokalt här. Du har ju ganska bra koll på allsvenskan ändå. Vad är skillnaden som du ser? Ja, det finns ju lite högre tempo i allsvenskan, en högre individuell skicklighet. Men det jag har sett Sirius flera matcher på TV i fjol, har inte sett någon av årets matcher, så har de det. Det gäller bara att höja den lägsta nivån och inte falla igenom vissa matcher, så är de absolut där. Allsvenskan med 16 lag har en otroligt skiftande kvalitet från det bästa laget till det lag som är på 16:e plats. Jag tror absolut att Sirius skulle ha goda chanser att ta sig upp, att klara sig bra i allsvenskan. Så det blir allsvenskan nästa säsong för Sirius? Ja, det är 28 omgångar kvar, så lite tidigt. Återkom till sommaren någon gång, då kan vi nog prata om det. Men de har ett bra läge, de har gett sig själva en otroligt bra chans att komma långt i serien. Tack. Tack.